För jag är trött på vad som händer när vi lämnar förtroendet till regeringen. Sen det är utslag om att Sverige mår bra, men att företagen ökar, ja då faller jag. Så vad var det jag sa? För vi är batterier till deras imperialist. De bara skiter i er. Och när ni hamnar i twist så kommer alla att falla. För det är en för sig själv som sedan trampar på alla. Standing on a platform, just like we've been buying herbal hat. Gonna go to my place, gonna use some nice things, gonna burn it up, gonna make it stop. No, I don't know what I'm supposed to sing, but something nice, cause everything is in the price mode. Oh, what I like, oh, what I like, oh, what I like. Oh! Ooh, drop it, yeah!